Ja, Dick, det blir förlust med 2-4 i den första kvalmatchen. Vad är din och lagets analys av matchen? Ja, men jag tycker ändå vi kommer ut starkt. Det är ju tyvärr den där lilla delen i andra perioden som sätter oss i skiten. Och det är lite där vi förlorar matchen. Några dåliga byten kan avgöra en hel match. Så att, nej, det är dåligt. Samtidigt så kan det bara bli bättre. Tittar vi slutskede på matchen där, tredje perioden, underläge med två mål. Känns som vi har svårt att skapa de stora chanserna där. Ja, men så är det. Jag tycker vi spelar lite för statiskt och vi kommer inte riktigt till att spela upp på back och skicka några runden är ingenting. Det är ingen melodi som jag skulle vilja spela. Så att vi måste egentligen göra det lilla extra och vara lite impulsiva och komma in på mål framförallt. Så att vi får kolla på matchen i efterhand och titta vad vi gör för dåligt helt enkelt. Och det är första fyra vinster som gäller. Nu är underläge 0-1. Nästa match på måndag på borta is. Tanke satt ett på den här förlusten inför den matchen. Ja, men vi får ju ta med oss självklart det som vi gör bra. Det lilla tycker jag. Och suga och vara lite sur ikväll och ny dag imorgon. Och komma till jobbet och vara ännu mer förberedda och ännu bättre. Så att det är första fyra matcher. Det är ingen som trodde det här skulle bli lätt. Utan det är bara att gasa på och visa att vi kan. Tycker vi har spelat bra på slutet också. Så att det finns lite saker att hämta, men det är bara att gasa på.